Träna grammatik. 1A. Rätt eller fel? 15 meningar. Tema bostad. Lyssna och läs meningarna. Är de rätt eller fel? Titta på pronomen och adjektiv. 1. Jag och min 2 barn bor i en stora lägenhet. 2. Lägenheten är på 93 kvadratmeter. 3. Den kostar 7700 kronor per månad. 4. Vår grannar Siv och Gunnar är snälla. 5. De bor under oss i en små lägenhet. Titta noga på meningarna och försök lista ut om de är rätt eller fel. Och vad är fel? Facit. 1. Jag och min 2 barn bor i en stora lägenhet. Den här är fel. Man säger mina 2 barn eftersom det är plural. Mina om det är plural. Min om det är singular. Jag och mina 2 barn bor i en stor, inte stora. Stora om det är lägenheter. Men det är en lägenhet. Då ska det vara stor. 2. Lägenheten är på 93 kvadratmeter. Den här meningen är rätt. 3. Den kostar 7700 kronor per månad. Den här är också rätt. 4. Vår grannar Siv och Gunnar är snälla. Den här är fel. Varför är den fel? Jo, det är ju plural på grannar. 1, 2 personer. Då måste det vara våra. Vår granne. Våra grannar Siv och Gunnar är snälla. 5. De bor under oss i en små lägenhet. Den här meningen är fel. Varför? Jo, det är ju en lägenhet och då säger man inte små utan liten. Små, det är när det är plural. Små lägenheter. De bor under oss i en liten lägenhet. Då tar vi nästa sida, mening 6-10. Lyssna och läs meningarna. Är de rätt eller fel? Titta på verb. 6. Siv och Gunnar ska hjälpa mig med svenska imorgon. 7. Vi bor i Bollnäs, men tidigare bor vi i Strängnäs. 8. Vi har bott i Bollnäs i 3 år nu. 9. I framtiden vill vi bo i en stor villa. 10. Jag vill att villan ska låg vid en sjö. Titta noga på meningarna. Är de rätt eller fel? Om de är fel, vad är fel? Här kommer facit. 6. Siv och Gunnar ska hjälpa mig med svenska imorgon. Den här meningen är fel.
Man säger ska hjälpa. Hjälpverb först och sen verb i infinitiv. Siv och Gunnar ska hjälpa mig med svenska imorgon. 7. Vi bor i Bollnäs, men tidigare bor vi i Strängnäs. Den här meningen är också fel. Man säger bodde eftersom tidigare är gammal tid, före nu. Vi bor i Bollnäs, men tidigare bodde vi i Strängnäs. 8. Vi har bott i Bollnäs i 3 år nu. Den här meningen är rätt. 9. I framtiden vill vi bo i en stor villa. Den här meningen är också rätt. 10. Jag vill att villan ska låg vid en sjö. Den här meningen är fel. Vi har ett hjälpverb här, ska. Och då måste verbet vara i infinitiv. Jag vill att villan ska ligga vid en sjö. Lyssna och läs meningarna. Är de rätt eller fel? Titta på substantiv. Nu har vi meningarna 11 till 15. 11. Utanför villa ska det vara en stor trädgård. 12. Sjön ska ligga nära trädgården. 13. Det är bra om det finns många barnen där. 14. Barnen ska vara i samma ålder som mina barn. 15. Det måste vara bra bussförbindelser till centrum. Här kommer facit. 11. Utanför villa ska det vara en stor trädgård. Den här meningen är fel. Man säger utanför villan. Jag pratade om en villa i mening 9 och 10. Det är gammal information. Jag vet och du vet att vi pratar om en villa. Och då kan man säga, då ska man säga i bestämd form. Det heter utanför villan ska det vara en stor trädgård. Bestämd form, det är gammal information. 12. Sjön ska ligga nära trädgården. Den här meningen är rätt. Man säger sjön i bestämd form och trädgården i bestämd form. För i mening 9 eller 10 pratade jag om en sjö. Och här i mening 11 pratade jag om en trädgård. Då blir det bestämd form i nästa mening. För informationen är inte ny. 13. Det är bra om det finns många barnen där. Den här meningen är fel. Eftersom här ska det inte vara barnen. Eftersom det är ny information. Jag pratar om att jag vill att det ska finnas många barn där. Det är första gången jag säger detta. Och då ska det vara obestämd form, men plural. Det är bra om det finns många barn där.
14. Barnen ska vara i samma ålder som mina barn. Den här meningen är rätt. Man säger barnen i bestämd form eftersom jag pratade om barn här. Och man säger mina barn eftersom det är plural. 15. Det måste vara bra bussförbindelser till centrum. Den här meningen är rätt. Och här har vi det nya ordet bussförbindelser. Jag har inte pratat om bussförbindelser tidigare. Så det måste vara obestämd form i plural. Eftersom det är många bussar som åker på vägen. Jag hoppas att du hade många rätt på det här testet. Hej då!